vet vad som hände mig igår alltså. Hoppar in i en taxibil och så ber chauffören att köra mig, att inte köra mig till flygplatsen. Men vad hände? Tror du jag kom rätt? Nej, förmodligen inte. Varför sa du inte vad du skulle istället? Nej, men du vet, jag har ju läst hållbar utveckling på universitetet och där har jag fått lära mig om att vad jag inte ska göra och vad jag inte ska. Okej, jag förstår vad du menar. Typ som att man måste ha lamporna släckta och duscha kallt och ja, inte köra bil som vi gör nu eller resa till Thailand. Ja, precis. Det är det hållbarhet handlar om. Att man ska göra lite mindre av allting och helst ha lite tråkigt också. Är det verkligen så här lärande för hållbar utveckling ska gå till? Jag heter Erik. Och det är jag som är Jens. Och vi vill tillsammans ge våra barn och unga förutsättningar för att göra rätt istället för att bara göra mindre fel. Barn och unga är vår viktigaste resurs för föräldrar och därför vill vi ge dem en mer positiv syn på framtiden. Vi ses.